Slappna av lite, ja, komma i god stämning. Ja, det fixar. Sätt det här. Det som stämmer, jag har problem med nacken. Jag kan ändå ändra på esoteket. Jag vill komma till esoteket och slappna av. Här har du Dos Christianos bästa massagehänder. Vad gör du mer? Jag sitter ju mycket mer i datorn och... Och en speciell massageolja. Och visst, det blir ju ett annat spel på iPaden också. Ja, det är väldigt spännande. Och jag reser mycket och det är mycket flygresor och jag sitter och surfar på mobilen och... Dina muskler här i nacken och ryggen här, de är jättespänn och du är framåt lite med nacken. Men är det okej om jag fortsätter med den här... Absolut. Hälsoskopen måste jag få avvakta, men jag får komma tillbaka och titta på det. Okay. En plan, har ni en plan på det här hur ni ska få igång det här stegget? Har ni kommit fram till det? Nej, vi jobbar fortfarande på planen. På planen? Ja. Okej, jag skriver det här. Ett frågetecken här. Jag tror... Så, nu får vi slappna av. Det känns... Oj, rätt. Vad tror du att det är problemet? Vi har mycket kunskap här på universitetet. Det känns som det är lite gamnacke. När du är så här spänd. Och nacken är så framåt lite. Ja, det har talat om den. Ja, men det ser verkligen ut som en gamnacke. Det ser ut som en klassisk gamnacke. Med någon som har jobbat lite mycket. Jaha. Jag kanske måste gå och vila. Jag tror att du behöver det. Kanske behöver du vara sjukskriven en vecka. Ja, men då säger jag att jag sjukskriver en vecka. Sjukskriver en vecka. Och så får du komma på ett återbesök om en vecka. Ja. Och då så kan du checka av de andra. Okej, jag kommer tillbaka för att kolla hälsosock och det viktigaste nu. Ni måste ha en plan. Annars kan jag tyvärr inte godkänna. Ni kan inte få en licens för det. Och det kan jag stå och frisk. Att operationsknivar är strängare in förbjudet om att jag så tänker. Okej. Okay. Vi lovar att det finns klart. Då kommer jag tillbaka om en vecka. Och den gamnacken, den måste vi ha något åt. Ja. Det hjälper mycket med massage. Massage. Vila. Vi kan kolla så att det är roligt. Det är inte bra att gå runt med sådana spända muskler. Så kom ihåg mitt namn, Glenn Check. Inspektör. Vi ses om en vecka. Bye bye.